Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Makeup Mecca. Och jag, alltså jag är så taggad. Alltså ni har frågat jättemycket om att jag ska testa hudvården ifrån Makeup Mecca. Så när förfrågan från Makeup Mecca kom och frågade om jag ville testa dem, så sa jag absolut yes. Så det här kommer bli en tvådelad video i samma video. Först kommer jag göra ett litet first impression, vi kommer prata om grejerna. Och sen kommer ni också få se vad jag tycker om, ja det blir väl sådär 3-4 veckor kanske. Och jag hoppas att ni är taggade på den här videon, 'cause I am, I really am. Och Makeup Mecca är ju som ni vet en av mina absoluta favorit samarbetspartner och märke generellt. Jättebilligt smink, det är ett norskt märke. Superbilligt smink, supertrevliga produkter, väldigt aktuella, nya släpp hela tiden. Och det är så himla roligt att både testa och använda deras produkter. Och de har ganska nyligen liksom, de har ju haft lite hudvård innan, men nu har de liksom, det märks att Makeup Mecca satsat lite mer på de här. Sheetmaskarna som vi kommer prata om är gjorda i Korea, så du vet att det är ett litet K-beauty moment. Och all hudvård är så himla billig. De är dermatologiska, gud vilket svårt ord, dermatologiskt testade. Och de är så himla prisvärda, så jag kan inte säga det nog. Och ni har frågat så mycket. Så idag kommer jag köra som en liten first impression. Och sen så kommer jag då fortsätta spela in den här videon om ett litet tag. Min kod Margareta25 ger 25% på alla ordinarie priser på Makeup Mecca just nu. Vare sig ni vill köpa något smink, ni vet att det finns massa video på min YouTube-kanal och Instagram, både sponsrade och osponsrade på Makeup Meccas produkter, om ni vill ha lite tips. Men idag ska vi alltså då fokusera på hudvården. Och jag tänker att vi börjar med att prata lite om dem innan jag börjar testa dem. Okej, jag kan inte testa allting i ett första intryck för att det är kväll när jag spelar in den här. Ja, jag kan liksom inte ha allting på mig samtidigt. Men jag kommer prata lite om dem och sen så kommer jag ju hunnit testa dem under de här, jag vet inte riktigt vad det blir, 3 veckor eller någonting sånt. Okej, jag valde i alla fall 2 stycken rengöringar. Och som sagt, jag älskar att testa rengöringar, det är en av mina favorithudvårdsprodukter att testa. Först så är det Oil Cleanser, och det här ska ju då alltså vara en rengöring som är jättebra att använda som ett första steg, alltså att man använder, ta bort smink, solskydd och så. Jag har inget smink som ni förstår idag, men däremot så har jag ett ganska tjockt lager med solskydd på, för att jag har flera gånger återapplicerat. Så den ska vi definitivt testa. Det här är alltså Oil Cleanser, och den har apricot och sunflower oil. Och det står också specifikt att den tar bort vattenfast smink, så det kommer jag testa hårt. Sedan hade de också den här foam cleansern, och jag blev verkligen sugen på den här. För det första så marknadsför de den som en all skin type, alltså för alla människor, och den ska vara återfuktande med aloe vera extrakt, så jag är väldigt väldigt taggad. Och nu kommer jag börja, jag har tagit bort alla plomberingar och så, men jag har inte testat några av produkterna, eller det har jag faktiskt, men jag pratar om det. Ingen av de här produkterna, det känns som en ganska rik olja. Okej. Som sagt, den har ganska stark doft, men jag skulle gissa att det kanske inte är en tillsatt doft, utan att det helt enkelt är de här oljorna som doftar så här. Och hur använder jag då en sån här rengöring mest? Jo, jag brukar smeta på den och sen brukar jag ta lite vatten och emulera den lite grann. Men eftersom det här bara är ett första intryck och jag sitter här och spelar in, så jag har tagit fram en sån här återanvändningsbar pad bara, för att svepa bort det. Och som ni ser så har jag också ett Makeup Mecca hårband på sig. Jag tycker det är lite litet. Alltså det är jättebra, det sitter upp jättefint. Svårt att säga någonting om en oljerengöring så här direkt när jag inte har någon makeup och så på mig. Men den känns väldigt bra och det känns som att den kommer lösa upp saker bra. Framförallt så märker man ju efteråt om den har det, för att om huden är ren eller inte. Men vi kör direkt in på foam cleanser. Som sagt, om några veckor här så kommer ni få ett långt test. Så jag tar ett foam cleanser. Oj, vad rikt det är. Alltså det försvinner inte bara, ser ni? När jag klappar ihop så försvinner den inte bara, utan den är väldigt, väldigt rik. Och det jag kan säga om en sån här cleanser som foamar så här direkt, vad heter det, som en foam cleanser, att ibland kan det upplevas som lite uttorkande på en torrare hud, typ som jag är. Men jag kan säga direkt, ser ni här, att den liksom inte försvinner. Jag har pratat om det förut när jag recenserat det, att den försvinner inte direkt. Och det tenderar på att det är lite återfuktande grejer. Ser ni det, att den stannar liksom kvar på huden? Känns jättebra. Och som sagt, ett sånt här foam tror jag att alla med oljiga hudtyper och så kommer att älska. Wow. Ni ser här att det lämnar som ett residue på hela mina händer. Och det är ju någonting jättebra, så att den inte kommer vara för uttorkande. Jag går och sköljer av den, ska vi se. Okej, nu har jag varit och sköljt av ansiktet liksom under kranen. Och kolla vilken lyster jag har i min hud. Jag känner mig inte torr eller stram på något vis.
väldigt imponerad. Jag tror att det är oljerengöringen som gör att jag inte känner mig liksom torr och sånt. Det står att den jobbar mycket med barriären i huden och att den ska göra så att man är mindre torr och så. Så I'm very excited och det känns ju väldigt, väldigt bra. Så ja, de här kändes jättebra. Det ska bli jättekul att se hur jag upplever dem efter några veckor. Och jag kommer egentligen bara använda Makeup Meccas produkter de här 3 veckorna för att verkligen se hur det känns. Jag har 2 saker till som jag egentligen, jag skulle kunna använda en av dem, eller båda, men jag använder en av dem idag. Först har jag en, det här är en leave-on mask, då pratar vi om den strax igen. Det här är i alla fall Enzyme Face Peel, jag trodde den andra var som en rengörande mask. För det har de också. Men det här är i alla fall Enzyme Face Peeling. Peeling är ju exfoliering. Det är samma sak som en skrubb etc. Man gör det bara på väldigt olika saker. Och man kan ha antingen en... Nu ska vi se, ska den här sitta kvar på min hud förresten? Jag ska berätta strax mer. Den här ska sitta på för 8-12 minuter. Bra, då lägger jag på den medan jag pratar så att den börjar att verka. Exfoliering behöver alla människor. Men alla kan använda lite olika beroende på deras behov. Och det här är då en enzympil som ska sitta på som sagt 8-10 minuter. Och då är det enzymer som pilar huden och tar bort döda hudceller då, djuprengör och sådär. Ta bort allting som ligger på huden. Sen finns det de här mekaniska, ni vet, med skrubb. Kan kännas ganska hårt på huden. Och sen finns det exfolieringar som är typ som ett serum, alltså en syra som du lägger på ansiktet. Och jag skulle säga att den snällaste av dessa, jag drar också ner lite grann överflödet på händerna. Det snällaste av de varianterna, och det är också vad det står på den här, är deras, eller är enzympilingar. Och det är därför jag har valt den också. Det här är alltså en enzympil för känslig hud, det är så de marknadsför den och så. Så den här får alltså sitta på min hud 10 minuter, jag rekommenderar att ni kanske gör det 2-3 gånger i veckan, beror lite på hur ni har för hud. Men det är en väldigt, väldigt skonsam, för det är då som sagt enzymer som löser upp döda hudceller och så. Den här luktar jättegott. Det står att den har papaya-enzymer, det är själva enzymen, och det är väldigt vanligt. Och jag tycker att också att det är det den doftar. Sedan är det också shea butter och aloe vera som kommer att lugna och återfukta huden. Så det känns ju väldigt bra. Ska bli spännande att se hur det känns efter ett tag. Jag har inte en känslig hudtyp, men jag är så pass torr att om min hud är för torr, då blir den känslig. Förstår ni vad jag menar? Och det är väldigt, väldigt viktigt att en sån här typ av produkt inte torkar ut min hud och ingenting. Men det känns ju som att ingrediensmässigt att det här ska kunna funka bra. Så jag låter den sitta där. Jag tror att jag kommer sätta 8 minuter, det är så 8-12 minuter. Jag kommer låta den sitta på i 8 minuter. Okej, jag var och sköljde bort den under kranen. Jag blev lite röd. Det är ingenting farligt, det ska inte göra ont. Men jag blev lite röd så här. Inget konstigt, jag lät den sätta på i typ 10 minuter ändå för att jag blev upptagen med något här hemma. Men den känns bra och min hud känns väldigt, väldigt len och återfuktad. Så att den torkade inte ut min hud i alla fall vid första applicering. Så vi får se vad jag tycker helt enkelt om den enzymfacepeelingen. Men det jag kan säga är att den luktar jättegott. Den påminner mig om någon annan hudvårdsprodukt som jag inte kan komma på vilken det är. Om jag kommer på det så delar jag det i efterhand. Men jag kanske har kommit på det tills de där 3 veckorna har gått. Sen då så har de lite olika serumvarianter och så. Och jag, det är jättesvårt att veta med serum och sådär. Men jag valde lite olika steg egentligen. Och jag tror, säg att det här är mitt enda rena serum. Det här är i alla fall niacinamidserumet. Och det är ett 4% niacinamid. Och för er som inte vet vad niacinamid är, så är det en barriärstärkande, återfuktande, utjämnande, gör huden mer elastisk. Det är en riktigt dunder ingrediens som jag tror att... Vad ska man säga? Ja, men det är väldigt, väldigt bra för väldigt, väldigt många olika hudtyper. Och niacinamid har inte alltid varit en favorit hos mig, men på senaste så har jag ändå vaknat till det. Så det här kan bli ett fail för mig, men jag hoppas på en hit. Och anledningen till varför jag valde den här är också att den har BHA i sig. Och BHA är alltså då salicylic acid, och det är alltså milt exfolierande. Om ni inte har exfolierat någonsin förut med en... sån här produkt, så kanske ni ska vara lite försiktiga. Nu får jag också tänka på att jag får vara lite försiktig och inte ta för mycket. För att det kan, är det också plomberat, jättebra. Älskande saker är plomberade, så man vet att saker är fresh and nice. Många av de här förpackningarna, pumpan och det, hade ju också då, vad heter det?
hade ju också då plast runt sig, men då tog jag bort det när jag började spela in. Jag tror att jag tar ungefär sådär mycket. Jag gillar också hur bekvämt det är med de här flaskorna. Men viktigt att inte överexfoliera huden, så använd inte exfolierade produkter alldeles för mycket. Utan tänk på hur, oj vad gott den luktade, åh. Tänk på hur den hud är, men jag gillar verkligen en exfolierande, ett exfolierande serum, speciellt i kombination med niacinamid. Så den kan jag inte säga någonting om egentligen, för det är verkligen en aktiv produkt som jag måste testa ett tag. Men konsistensen känns skön, den är ganska, den doftar ganska mycket. Men det är som sagt, alla de här produkterna är ju dermatologically tested, jättesvåra ord, herregud. De är också allihopa för övrigt cruelty free och vegan, kan ju vara väldigt bra för alla att veta. Ja, så jag återkommer med åsikter som sagt om allt. Sen har jag då dag- och nattkrämer. Och här kan jag bara använda en, men jag ville så gärna testa alla, så jag tänkte shit the same. Först så har jag Glow Boostern, och det är faktiskt den enda produkten från de här som jag har testat tidigare. Och jag vet redan att jag älskar den här. Det här är en väldigt väldigt lystgivande dagkräm, har jag använt den som. Det står bara att den är, den heter Glow Booster, och det står att den är för a moisturized, radiant och glowy skin. Och det är för mig typ en dagkräm eller en primande produkt under makeup. Svinfin. Har gått igenom en halv tub typ. Jag köpte den här i samband med att jag testade Daily Skin produkterna som jag testade, inte i ett samarbete med Makeup Mecca utan annars liksom i slutet av förra året. Så. Jättebra, men jag kommer ju prata med den mer sen. Men den kommer inte jag använda idag, utan jag tänker att jag använder någon av de här. Det här är en Leave On Mask, och det här är Apricot Oil och Coenzyme K10. Och därför så tror jag inte att jag kommer att använda den här, för att den här är också mild exfolierande tror jag. Stimulera blodcirkulation och så. Men återfukten och så, man kan använda den antingen som en evening treatment, alltså man använder den varje kväll i 7 dagar, eller 2-3 gånger i veckan. Och den andra jag har är då en Skin Boost Sleeping Mask, och den här tänkte jag som nattkräm. Jag har pratat om det också 1000 gånger förut, att jag älskar att använda nattmasker, alltså återfuktande nattmasker, som nattkräm istället för nattkräm. Och det här tror jag är jättetrevlig. Den ska tydligen vara ganska fet och väldigt återfuktande. Men jag kommer ju testa den också givetvis. Men det här tror jag är en väldigt mild, i och för sig, exfolierande och återfuktande kräm. Men jag kommer använda Skin Boost Sleeping Mask precis som en nattkräm. Jag hoppas på den här alltså. Den här är ni riktigt många. Åh. Oh. Den ser fet ut. De flesta produkterna hittills har varit så här ganska gel, alltså ganska, kommer passa för väldigt väldigt många, men jag som är så väldans torr. Den här luktar väldigt mycket hudkräm liksom. Alltså ingen blomma, ingen frukt, ingenting. Bara hudkräm. Så den här är nog oparfumerad skulle jag säga. Jag skulle säga att det är krämen som luktar så här. Jättehärlig känns den här. Den var fetare än vad jag trodde, vilket är väldigt lovande för mig som är så himla torr. Men ja, den här känns riktigt bra också. Men som sagt, ni kommer få mer åsikter sen. Men jag är ändå riktigt taggad på den här. Den här ska jag testa kanske i övermorgon första gången. Men det ser ut som att ingredienslistan skulle vara riktigt bra för min hud. Så 3 krämer. Vet redan att jag älskar Glow Boosten. Det, alltså älskar, så trevligt både som primande och återfuktande produkt. Och det ska bli jättehärligt att se hur jag känner med andra. Sleepmasken här känns fetare än vad jag trodde att den skulle vara, vilket känns mycket lovande för min torra hud. Sen har jag också en ögonkräm, och den är plomberad här på sidan som jag inte har tagit bort. Och det här är en Hydra Skin Eye Gel, och den här ska jobba med att återfukta och göra så att man ser mindre trött ut. Och det här tror jag blir en produkt som jag gillar mer dagtid, alltså som ett preppande steg. Ser ni hur gelig den är? Preppande steg inför makeup liksom. Jag tar också lite upp i mitt bryn och brynbenet. Ni behöver inte ta ögonkräm på locket, för alltså på ögonlocket, för att fukten liksom vandrar dit på egen hand, för huden är så himla torr. Så jag brukar fokusera på under här precis och upp. Den känns bra, den känns jättebra faktiskt till och med. Eye gel, hydrate och reduce appearance of dark circles. Måste definitivt testa under makeup. För att jag tror verkligen att det är där jag tror att den kommer shina. Men jag vet att ni är många lik mig som är väldigt torra runt ögonen, och då är det jättebra att köra både morgon och kväll. Sen den sista produkten som är, förutom
Alltså jag har en sheetmask också. Och den kommer jag att prata om. Men jag har bara en, så jag kan bara testa den. Det är Get That Glow sheetmask. Och den här vill jag spara till något typ av lite mer special occasion här i veckorna. Så jag kommer att spara förpackningen och berätta för er vad jag tyckte om den. Men sen har jag en produkt till. Men det är mer en primer. Eller det är typ som en fuktighetsprimer kan man väl säga. Det är Prime and Care 2-in-1 primer. Och det säger att det ska vara en jättetrevlig återfuktande primer under makeup. Och det ska jag ju såklart testa. Nu ska vi se här. Men jag tänkte att jag kan ju känna lite på den med er. Om det kommer ut något. Titta. Ah, den är gul. Oj, jag fick lite på näsan. Oj, den var också fetare än vad jag trodde att den skulle vara. Men den känns härlig. Känns ganska silikonig men återfuktande. Lite lystergivande. Håll i. Så nu tar jag 3 veckor ish. Och testa de här grejerna. Och sen någon gång om 3+ veckor någonting. Jag vet inte exakt vilken dag. När jag har sminkat det här så kör vi en liten wrap up. Och jag kan berätta för er hur jag tycker att allting har funkat. Okej. Okay. Hej igen allesammans. Nu är det alltså dags. Det har gått lite mer än 3 veckor sedan jag spelade in förra klippet. Och det kanske ser lite annorlunda ut här. Jag vet inte riktigt. Jag vet faktiskt inte riktigt hur det såg ut när jag spelade in förra klippet. Men ni vet, jag håller på att flytta. Eller jag har precis flyttat och sådär. Så det kan vara lite rörigt. Men det har gått i alla fall strax över 3 veckor sedan jag började testa Mika Beckas produkter. Och jag har använt dem ganska exklusivt egentligen. För att jag verkligen vill få dem. Alltså jag slängt in något lite annat och så sklart. Men för att jag ville få den riktiga, riktiga åsikten om allting, och det har jag nu. Så jag tänkte att vi börjar helt enkelt från början på samma sätt som vi gjorde annars och går igenom vad jag tyckte om dem. Här ser ni, jag har använt ungefär halva flaskan utav oil cleansen. Jag har inte sminkat mig så jättemycket under den här perioden på grund av att jag har flyttat, men jag har dubbelrengjört precis som vanligt ändå, men det har inte gått åt riktigt lika mycket produkt som jag tror att jag hade gjort om jag hade smink på mig. Men jag har ändå dubbelrengjört, för det är väldigt viktigt, jag som använder solskydd varje dag, så att verkligen lösa upp allting. Älskar den här. Alltså den här är så bra. Jag har testat den både med vattenfast makeup, med vanlig makeup, solskydd bara, ingenting på ansiktet, ensam utan en annan rengöring och så. Jag har ingenting negativt att säga om oil cleansen. Och jag kan verkligen tänka mig att den här funkar för alla hudtyper. Det är ju som sagt, Makeup Mecca kanske rekommenderar att använda den på egen hand. Jag kan inte riktigt svara på det. Men jag tycker att det är en första stegsrengöring. Eller om det är verkligen snustorr på vinter. Liksom. Då snackar vi snustorr, så kanske du kan klara dig med bara den. Men den är riktigt bra. Så den här svinbra. Och jag vill påminna er om att Margareta 25 ger er 25% på alla ordinarie priser på Makeup Mecca. Så jag skriver alla exakta detaljer här om det är någonting speciellt och under videon också. Glöm inte bort att ni jättegärna får också få gå via min länk om ni handlar. Men Margareta 25 är givetvis det viktigaste för att ni ska få rabatten. Svinbra, älskar. Sedan är det foam cleansen. Den är också ungefär halvtom skulle jag säga. Och det tycker jag är ganska rimligt för övrigt. De flesta produkterna är typ halvtomma. Några har lite mer i sig. Typ maskerna och sådär som jag har haft flera stycken. Men jag tycker att det är ganska rimligt då. Om du tänker att man använder morgon och kväll i 6 veckor. Då blir det ju, skulle jag säga, uppskattat ungefär att de här skulle vara slut. Älskar också foam cleansen. Jag trodde att jag skulle tycka att den här var lite väl uttorkande för min torrade hudtyp, men ingenting alls. Jag älskar att jag tycker att den är jättetrevlig, den gör inte ont i ögonen, den rengör fint. Alltså en dunderprodukt, och de här två i kombination har verkligen funkat jättebra för mig, och jag är lite chockad över det måste jag säga. Så dunderfin rengöringsduo, de här kommer definitivt att få stå kvar i mitt badrum och göra det som de ska. Den här ligger under grejer här, så jag tänker att jag tar den på en gång. Jag testade också den här sheetmasken, och som jag pratade om tidigare, så alla deras sheetmasks och så, det är ju en väldigt K-beauty grej. Och det är, de är gjorda i Korea, så att de är verkligen gjorda med högsta kvalitet. Svintrevlig. Jag har som sagt bara kunnat använda den en gång, så jag har ingen så här mega recension på precis sheetmasken. Men jag fick jättemycket fin lyster och den var väldigt återfuktande. Jag använde den kväll när jag och Fredrik var ute och käkade. Så det, eller innan då, givetvis. Jag hade den inte på mig när vi gick och käka. Super trevlig. Så de här 3 hittills, kanon. Det är ju mer saker. Ska vi köra dem i ordning? Jag vet inte. Ja. Den här enzymfacepeelingen. Jag tycker att det är en väldigt, väldigt mild exfoliering. Och det är någonting väldigt trevligt tycker jag. Om man ska börja exfoliera ansiktet för första gången, då tycker jag definitivt att enzymfacepeelingen är ett jättebra steg att
börja exfoliera mig helt enkelt. Den är väldigt väldigt mild och det gör också att jag som har en ganska hög tolerans, den gör inte riktigt hela vägen för mig. Men den är superbra för nybörjare, väldigt känslig hy skulle jag gissa. Jag gillar den jättemycket, men jag behöver någonting lite mer än så här. Jag har också testat att dra upp användningen istället för att bara använda 2 gånger i veckan, så kanske använt inte varannan dag men kanske varannan var tredje dag, och då har det funkat jättefint för mig. Så min hud hade nog bara en högre tolerans på den här typen av exfoliering. Men återigen, supertrevlig. Den här har jag också tagit slut på kanske, lite svårt att avgöra när det är tub. Jag gillar ju verkligen tuben, men jag skulle uppskatta att jag har använt ungefär halva. Och jag tycker att den är kanoners. Jag tycker den är också jättetrevlig. Definitivt för en nybörjare eller någon som ska börja exfoliera på något vis. Har du ingen exfoliering i din rutin, då kan du börja med den här. Niacinamidserumet, trevlig, jag gillar konsistensen. Men jag tror inte att den är för mig. Allting kan inte funka för den, jag vill bara verkligen poängtera det. Att vi har ju olika hudtyper och så. Jag tror att någon som har oljigare hud eller mer porer än vad jag har, alltså hål i huden, skulle tycka om den här bättre. Av den enkla anledningen att jag tror att niacinamid och BHA ihop, det blev lite mycket på min hud. Med det sagt, återigen med den här, de flyger upp. Oj, nej! No! Jag skulle visa att den är ungefär halvtom. Ni förstår, jag har ändå använt den. Nu åkte den ur lite, vad ska jag, vilket slöseri. Jag får köra lite på armen här medan jag pratar, hörni. Här slösar vi inte på någonting. Nu du får mina armar niacinamidbomben. Nej, men jag tycker att den här är trevlig. Men jag tror att den skulle passa mer för någon som är oljigare och behöver den här typen av porsammandragande, rengörande effekten. Och jag känner inte riktigt att min hud behöver det. Och därför så blir inte effekten riktigt lika fin på mig, om ni förstår. Men jag tycker att den är trevlig, men inte för mig. Däremot, någonting som verkligen är för mig är alla tre av de här sleeping maskarna slash moisturizer grejen. Jag sa det innan, jag kommer säga det igen säkerligen. Älskar den här, superfin lyster, helt fantastisk. Och den här, det här är faktiskt en helt ny tub. För att jag hade ju redan öppnat, alltså kommer ni ihåg att jag sa det för några minuter sedan, att jag hade redan testat den här och redan använt den en hel del. Och nu har jag faktiskt gjort utslut på en helt tub. Så det här är min tub nummer 2. Men jag, eller jag har kanske en användning eller 2, men den ligger faktiskt i min necessär, för jag har använt den så mycket. Den här är så trevlig, skitfin under makeup. Den är inte, det är inte världens fukt och fettbomb, men den är superfin moisturizer och glow under smink. Så jättebra preppande produkt. Personligen så behöver jag nog lite mer varje dag eftersom jag är så himla torr, men den är jättefin. Samma sak med de här 2 maskerna, superfina, supertrevliga. Jag har egentligen ingenting negativt att säga om de här. De är, i brist på ett bättre ord, jag vill verkligen att ni ska veta det, det är basic, inte ett dåligt ord, men de är ganska basic. Det här är den återfuktande masken om du vill ha som nattkräm, har älskat, samma sak här. Jag kanske har använt ungefär, ja inte riktigt halva, eftersom jag har haft 3 stycken att varva mellan. Super, super, super trevlig. Den här är fetare än vad den här är. Men den här då, Skin Craving Leave On Mask, jag använt dem på precis samma sätt, bara varvat dem lite grann. Den här har jag liksom använt några kvällar i veckan när jag inte har använt till exempel exfolieringen. För det kan bli lite mycket kaka på kaka om ni använder mycket produkter som är väldigt exfolierande. Men den här är också väldigt milt exfolierande. Och jag skulle säga att en person som är oljigare, till och med normal grejer, de skulle ha nytta av att ha en återfuktande och exfolierande istället för bara en återfuktande. För man har ofta liksom ett lager med saker som behöver lösas upp, om ni förstår. Supertrevlig, supertrevlig. Men den stora vinnaren av de här 3 är definitivt dagvarianten. Ögonkrämen, det enda den gör för mig personligen, jag har inte speciellt mörka underögon, jag har inte speciellt liksom, alltså, jag lägger ingenting på mitt eksemområde på ena locket, så lägger jag ingenting ändå. Den återfuktar fint, men mer än så gör den inte. Kanske behövs det mer tid. Den är fin under makeup, den gör att min concealer ligger finare. Men det är inte mer än så. Men trevlig ändå. Men som sagt, återfuktning som en första dagkräm, ögonkräm under makeup, svinbra. Om man är som mig, väldigt torr eller börjar få väldigt mycket fina linjer och så, då hade jag personligen tyckt att de kan ta fram en lite fetare. Och det kanske de hade på hemsidan. Annars kanske det kommer. I sådana fall vill jag verkligen testa den om de har en fetare ögonkräm.
So I would like that. Och den sista produkten som jag pratade om, som jag inte visade i videon, men som jag definitivt har också tyckt om, det är deras Prime and Care 2-in-1 primer. Och den här är, vad ska man säga, det är som en lotion som har lite klibb i sig, som gör att det sitter väldigt bra under makeup för att få det här återfuktande, utjämnande. Det känns som att de här produkterna är väldigt fokuserade på att ligga fint under makeup, och det gör allihopa. Jag har inte haft, jag har inga allergiska reaktioner, inga känsligheter, ingenting sånt. Och den här är supertrevlig under makeup. Jag har ju inte sminkat mig riktigt lika mycket under den här perioden som jag precis har flyttat. Men jag har ju som sagt precis börjat filma liksom. Jag har bara filmat någon vecka. Ja, jag började ju filma. Första klippet var det första jag spelade in typ i det här rummet. Så jag har inte hunnit testat den så mycket som jag vill. Så den här kan jag rulla tillbaka till er någonting framöver. Men jag tycker att den är bra, supertrevlig primer produkt. Men ja, alltså skulle jag välja mellan Glow Boosten och den här, så skulle jag definitivt välja Glow Boosten. Men båda har funkat jättebra. Jag hade gärna haft Glow Boosten i den här förpackningen. Jag älskar tuber, men just när det kommer till makeupsteget så gillar jag verkligen pumpar också. Och det är det som jag tycker om de sakerna som jag har testat ifrån Makeup Mecca. Mecca Meccas hudvård givetvis. Jag har ju testat jättemycket smink, som sagt det finns massor av videor om ni vill ha inspiration. Margareta 25 ger er 25%, och som sagt, det här är ju ordentlig högkvalitativ hudvård, och jag tycker att det här är ett jätteroligt prisvärt alternativ för alla som vill ha en bra basic, det är ett bra ord, hudvårdsrutin. Så kika definitivt in på det. Har ni några som helst frågor om produkterna, så skriv dem här nere. Jag känner mig otroligt pro på de här nu, i och med att jag har testat dem ändå ganska länge. Tack för att ni kikade på dagens video. Tack Makeup Mecca för att ni ville sponsra den här videon. Skitkul verkligen. Vill ni se mer Makeup Mecca content, så glöm inte bort att trycka tummen upp, klicka på länkarna, använd koden, så kommer jag definitivt göra mer Makeup Mecca i framtiden. Tack för att ni kikade, ha en jättebra dag.